Det blir mer musik kan man säga. Inspelningen av årets säsong av Så mycket bättre har precis avslutats i Bursvik på Gotland. Stjärnor som Peter Jöback, Melissa Horn, Thomas Stenström, Maxida Märak är bara några av årets artister som ska tolka musik som de har skrivit. Vår reporter Karin Björnerhag var där för att ta pulsen på årets artister. Och vilken plats tar de egentligen i gänget? Jag mår kanon. Du har varit här hela veckan. Jag har varit här hela veckan. Hur känns det då? Det känns som att jag har varit här i 3 veckor. Det händer så sjukt mycket hela tiden och alla är så himla bra. Och tar musik på allvar. Och liksom, då tar man nästan andras folkmusik jättemycket mer på allvar. Så alla... Min bulle är kvar, jag tar hand om det sen. Alltså, det är massa här som är här för att göra tv-program. Det är ju liksom, det har ni fattat när jag gått runt här. Men det är ingen av oss är ju det. Det går inte att jämföra med någonting, så att man har kanske inte så mycket inte så mycket att spegla emot. Liksom. Men jag har varit pirrig och pepp och det drog igång, de drog ju för mig höll jag på att säga, hit. Och då kändes det lite som att nej, festen börjar och jag är sen som vanligt. Ja. Det är så jävla mäktig upplevelse det här. Vad hade du för förväntningar innan? Så jag har liksom inte, jag har inte gått och tänkt på hur det ska vara, för jag visste redan att det är ingen idé, för jag kommer inte vara förberedd på någonting ändå. Det enda man vet är att man kommer vara med om en känslomässig berg-dalbana, och så är det ju verkligen. Så man är ju lite snurrig nu. Man är ganska skör, men det är lite fint att vara det också. Jag har sovit här 2 nätter, vet jag. Men det känns som ett halvt liv. Det är fler som säger så. Varför tror du att det är så? Ja, men så här mycket gör man inte en vanlig dag hemma. Det är fullspäckat. Ja. Och det är ganska skönt att bara gå dit. Vi hämtar dig där. Det är toppen. Är det lite som ett vuxenkollo? Ja, det är det. Det är lite som att, även om det var länge sedan, lite som att turnera. Sådär. Man har ett schema. Ja. Då ska du vara där. Och... Men det blir bättre. Vilken roll skulle du säga att du tar? Jag är ju nyfiken, så att men också liksom inkännande. Jag tror att jag kanske är shit vad svårt. Vad har jag kommit in med? Pepp i alla fall då. Jag är ju glad att få vara här. Och kanske nyfikenhet och känslor såklart. Jag har ju redan skrattat, gråtit och allt däremellan typ. Jag vet, jag är ju inte den pratigaste i alla fall, men jag vet inte. Det är svårt att veta, tycker jag. Jag är väl, jag säger väl något om jag har något att säga. Och annars säger... Mer en betraktare kanske? Ja, kanske, men jag menar, jag pratar inte bara för att prata, tror jag, utan jag pratar om jag tänker något. Så. Mm. Inte för att någon annan, jag menar inte i motsats till någon annan, jag bara beskriver mig själv. Lämnar denna sommar och att du nu lämnar mig. Jag tycker ärligt talat att jag knappt har rört vid dig. Och hur ska det bli att sitta där inne och få höra någon tolka dina låtar? Det är ju lite svindlande, tror jag. Sen är jag ju, jag brukar tänka att låtar, jag har gjort den i en form, men sen den kan liksom få så många världar att vandra i. Så att jag har jättesvårt att tro att jag skulle bli stött över någonting. Liksom. Det känns bara lite mäktigt att orden får vandra vidare liksom, genom andra. Stort. Det är lite sådär som att föda barn. Att man bara, snart kommer någonting otroligt. Jag vet ännu inte hur det känns. Och det är lite samma sak. Att man, du vet, innan jag födde, eller när jag födde min dotter, så tänkte jag att det skulle komma ut en klump ända tills hon låg på mitt bröst. Då var det så här, okej, det var ett barn. Och lite så är det här att bara, vad är det som händer? Och man fattar ingenting. Men det går inte att beskriva faktiskt. Det är så mäktigt. Jag har alltid velat att någon ska skriva en låt till mig. Det är ingen som har gjort det. Vad jag vet.
Men det här är ju det gånger 100. Man blir ju tacksam på något sätt. Tänk att någon har lagt ner massa energi på det här. På, jag har hört en tolkning hittills, att, men att någon har jobbat så mycket med det här, det är ju grymt. Ja. Och själv då, när du ska göra andras tolkningar? Mm. Det måste jag då vara. Ja, det var ju... Jag har aldrig liksom ens sjungit andras låtar. Så att man, jag fick ju försöka göra dem till mina, som ju alla gör här såklart. Mm. Men det var nästan ibland svårare än att börja från noll och skriva en ny låt. Att liksom... Ja, men det är jättekul liksom. Alltså det är så här, om man sjunger en låt om någonting som betyder mycket för en liksom. Och sen så går någon annan upp och sjunger något som betyder lika mycket för dem, fast det har sprungit ur en själv. Så här. Det är som att man fortsätter liksom. Det är som part two hela tiden liksom. Så att det är jättehäftigt alltså. Jag sticker inte under stolen med att jag är skitglad för att vara här. Jag tycker att det är fantastiskt och jag ser det som en stor ära att få bara sitta med de här människorna och få göra det jag gör. Det är ibland, folk frågar alltid sådär, var ser du om 10 år, om 5 år? Jag har ingen jävla aning var jag är då. Men tänk vad jag har gjort nu. Tänk vad jag gör här. Vad otroligt. Fan, man har varit på platser i livet där det inte var otroligt också. Så att, nej gud vad fantastiskt det är. Ser du månen där nu ikväll? Ta min arm så tar vi ner den. Ser du solen? Vad tror du kommer ta med dig från den här veckan? För minnen? Du vet, alla konstnärer tror jag, när talet tar slut och uttrycksförmågan tar slut, då tar man ju till konsten. Och där är man på den där yttersta nerven. Och att få sen djupdyka i det, det är stort. Att få komma in i någons själ på det sättet. Och jag kan säga att redan nu har jag blivit... jag har till och med börjat rannsaka mig själv på vissa plan och sådär. Fått upp ögonen för vissa saker, börja fundera över grejer som jag inte har gjort förut, bara för att jag har fått chansen att ta del av någon annans historia. Och det är väl det jag hoppas att andra kommer känna när de ser på det här också. Det gör mycket mer med en själv än vad man tror, att bli tillåten att se in i någons inre. Ser du solen bakom ägghuset, blundar du, är vi tillsammans igen. Blundar jag, är vi tillsammans igen.